Hej, god morgon. Jag lovade er lite Pride-snack här idag. Och det ska vi också göra. Pride? Jajamän. Som ni vet, jag berättade förra veckan jag skulle åka till Berlin. Och det gjorde jag. Det jag vill berätta är att det var en fantastisk Pride-upplevelse. Det är faktiskt första gången jag går med i paraden. Och det gjorde jag i Berlin. Det var en halv miljon människor som skrek och tjoade på alla fina välklädda människor som var på paraden. Så det var några mer än vad det var här i Eskilstuna då? Ja, det kan man lugnt säga. Tema var den här alltså, Christopher's Day eller vad det kan vara. Mm. Det var på grund av för några år sedan var polisrazzia i den här gatan. Det var fantastiskt bra. Jag har gjort en liten reportage för tidningen QX. Mm. Så ni vet vad det är. QX är en jättestor HBTQ-tidning för hela Norden. Och vill ni ta del av bilderna får ni väl göra där. Mm. Men det som jag kommer att berätta idag är att vi har en gäst här i studion. Och hon heter Rebecca. Hon får berätta själv lite mer om sig. Detta gör jag på grund av att hon är den enda från Eskilstuna som kandiderar till Miss Gay Sweden. Berätta för våra lyssnare, vem är du? Jag är Rebecca. Ja, alltså jag är född i Visby på Gotland. Mm-hmm. Flyttat runt jättemycket. Då jag har en ganska tuff uppväxt. Pluggar till mentalskötare, inriktad till kriminalvårdare. Okej, okay. Och du är 23 år? Ja. Hur ser ditt familjeförhållande ut? Du berättade förut att du hade en dotter. Mm. En dotter på 4 år, Liv heter hon. Mm-hmm. Så. Det är hon som driver dig. Ja, det står här och kämpar för. Ja, verkligen. Anledningen på att du är här är för två. Det första är för att du är den enda som är kandidat för Eskilstuna. Mm. Du kandiderar till Miss Gay Sweden. Yes. Vad går den ut på? Vad innebär Miss Gay Sweden? Det innebär ju, alltså för det första är det ju en skönhetstävling. Sen går det ut på att representera Sverige. Mm-hmm. Som en förebild för gay tjejer. Okej. Hur gammal var du när du kom ut? Du kanske har inte kommit ut? Nej, jag har inte kommit ut. Too late. Jag heter hon. Nej, men jag kom okay. ut när jag var 15. Okej. Okay. Mm. Så dina föräldrar har accepterat väl det? Ja, det var tufft, men de accepterade. Okej. Okay. Tycker du, var du på Spring Pride förresten här i Eskilstuna? Ja, det var jag. Jag med min dotter på axlarna. Okej. Okay. Mm-hmm. Vem är sådana norra Miss Gay Sweden här i Sverige? Det är Majsan och Navid. Vad är syftet med tävlingen, Rebecca? Syftet med tävlingen? Ja, mm-hmm. men det är väl som jag sa att man ska bli förebild för Sverige. Okej. Okay. För att många vet inte riktigt vad detta går ut på, vad är som man representerar. Nej. Hur många är det som är med i tävlingen? Vi är 9. 9. Och mm. de kommer från? Oj, hela Sverige. Hela Sverige. Ja. Hur går det till? Berätta hela processen. Först får man ju skicka in en beskrivning av sig själv och en bild med viktlängd och lite om mig själv, vart man kommer ifrån och sådär. Mm. Sen så inom 2 veckor fick jag svar att man var utvald till finalen då. Sen går man på en plåtning och vilket kommer ut nu på onsdag imorgon. Ja. QX-tidningen och på nätet. Sen får folk kolla, det går tyvärr inte rösten. För det är en jury som... Som består av, vem är juryn? Det är osäkert än, det är inte bestämt. Så det är surprise för förhållandet? Mm. Okej. Okay. Alltså, gayparaden är en jättestor festlighet som pågår över hela Sverige. Den stora paraden heter Pride och det är i Stockholm. Det är jättemånga tittare och några sånt. Men vad innebär det för dig? Vad innebär Pride för dig? Pride för mig innebär väl att man stoltvis, med tanke på hur samhället är, hur diskriminerande det är för homosexuella, så känner jag liksom man går stolt, man håller i flaggan, man tjoar om man här, det betyder mycket för mig. Att se alla kunna vara sig själva för en gångs skull liksom. Så vad är det som man firar på paraden? Är det rättigheterna för alla HBTQ eller? Det är olika, för det är olika grupper kan man säga som går i ledet. Så det är vissa som har ja, men, de här show för rättigheterna, vissa är det bara där för kul, vissa gör reklam för sig själva liksom. Om man håller något företag eller typ som gay center och sånt där. Vad har du för budskap till alla de som ungdomar som känner sig lite osäkra?
För det här är en fråga som är väldigt stor just nu. I Eskilstuna har betraktats som lite open mind. Du har fått certifikat kommunal för att utbilda sig i HBT-frågor. Det är jätteviktigt. Men vad har du för budskap till alla det som du inte riktigt vet var de ska ta vägen? Jag har så himla mycket så att det bara snurrar. Jag litar på, alltså litar på sitt eget hjärta, om man ska gå efter magen, alltid magen. Och våga ta steget till att vara sig själv, helt enkelt. För det kan inte bli bättre. Man blir befriad. Kom till mig.